Jag heter Jenny Hedrin Hasselros. Jag är en av ledarna i rullegruppen Kronoberg. Ett gäng rullstolar i gymnastiksalen. Vi ska träffas i grupp givetvis och bli bekväma i våra rullstolar. Och vi har som mål att varje termin köra två idrotter. Antingen om det kommer en instruktör till oss och går igenom lite mer regler och visar just den idrotten. Eller att vi åker ut till någon idrottsklubb. Vi har varit på bågskytte, vi har varit på tennis, vi har varit och åkt slalom. Tanken är då att då går vi dit i grupp, sen kan det vara någon av oss 10-15 som kanske trivs med, vi säger bågskytte. Och så kan den stanna i den klubben som har bågskytte. Så vårt mål är inte att vi ska bli en idrottsförening och ha en idrott. Glädje hos oss är ju att man är sig själv, man har roligt och sen att man kan komma hit och vara sig själv. Man kan komma hit till och med vara lite halvhängig från början, men är man här sen så blir det skoj och vi kör inte på allvar, utan det är liksom latcha, allting är liksom på lek. Sen blir det blodigt allvar också när vi slåss om våra innebandyklubbor. Och vi slåss. Till exempel att prova tennis, det kanske inte så skoj att testa det själv. Men helt plötsligt är vi liksom 10-12 stycken som kommer, då är det ju vi som är de normala, om vi nu ska prata med normalt och i den biten, att det är vi som är de som gäller. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.